Nästa är vi, jag ska göra det här fortfarande, a plus b, parentes upphöjt till 2, är lika med a upphöjt till 2, är därmed 2ab, är därmed b upphöjt till 2. Nu ska vi titta på a. Vårt a är 3x och det här är vårt b. Så har vi 3x, är därmed 5, parentes i kvadrat, så har vi 3x. Var noga att sätta den i parentes, upphöjt till 2. Eller ni kan räkna direkt naturligtvis. Addera med 2, multiplicera med AR 3x, addera med 5. Multiplicera med 5, förlåt. Och sen kommer det addera med 5 upphöjt till 2. Förenklar vi så har vi 9x upphöjt till 2. Det är några som skriver så här, 3x upphöjt till 2. Det där är fel. Trots att ni skriver här nära 9x upphöjt till 2. De här är inte lika. Okej? Ni måste se till att ni sätter in parentes där. Jätteviktigt för matematiklärare. Att förstå vad ni gör. 6x där. Är därmed 25. Så vi tittar på b. Det här är a. Det här är b. Här är 4x. Är därmed 1. Upphöjt till 2, parentes, upphöjt till 2, så har vi 4x, parentes, upphöjt till 2, och därmed 2 multiplicerar med 4x, multiplicerar med 1, och därmed 1 upphöjt till 2. Förenklar vi, så har vi 16x upphöjt till 2, och därmed 8x, och därmed 1. Okej, nästa, c. Så har vi 6x är därmed 0,5, parentes, upphöjt till 2. Så har vi 6x, parentes, upphöjt till 2. Är därmed 2 multiplicerar med 6x, multiplicerar med 0,5. Är därmed 0,5 upphöjt till 2. Då har vi 36x upphöjt till 2. Är därmed halva 12, det blir 6x. Och sen har vi 0,5 upphöjt till 2 är 0,5 multiplicerat med 0,5. Det blir 0,25. Jag glömde 5 där. Som sagt, det krånglade till. Så 6 gånger 5, den här ska vara 30. Så den är 30x plus 25 där då.